Jag står här framför rådhuset i Landskrona. Ja, det är kanske inte det riktigt stora som vi har. Det är så mycket noise där uppe med öltält och musik och grejer. Men här nere i barnparken där man har Landskrona stad i små hus. Ja, där har det varit mysigt idag, kan ni tro. Mycket folk, det har varit djur, det har varit clowner, ja, det har varit hiphop, ja, det har varit allt möjligt. Vi har filmat lite här nere. Det är samma som man tittar på Rådhustorget och man tittar på det andra. Ja, det håller sitt ut likadant varenda år. Men barnparken, ja, det är för de minsta och det är jättetrevligt. Så vi tittar lite grann vad som har hänt här. Några små grejer har jag fått med på filmen. Är ni beredda? Titta, där fick jag en till som inte alls är rädd för romar heller. Det går bra att sitta där. Ni får hjälpa mig att sjunga så här. Nu är vi ju i barnparken idag, då blir det så här. Veckans djur i parken, med terrariet och arken. Veckans djur i parken, nu är vi här. I solsken, i ur och i skur, med sånger i moll och i dur, med vänner både stora och små. Nu ska vi titta på, vadå? Veckans djur i parken. Kan ni sjunga med? Med terrariet och arken. Veckans djur i parken. Nu är vi här. Och det är sommar och sol i Landskrona i parken idag. Tillsammans du och jag. Så ska vi börja med första djuret. Och vad kan det vara, Gitte? Ja, du, vad kan det vara? Det finns ju... Det finns ju ett tips om man tittar på mig. Ja, vad är det för en mössa han har på sig? Du får visa huvudet liksom så framifrån. Vad är det för en mössa Frank har på sig? En spindel, ja. Vi ska börja med att plocka fram en spindel. Och alla vuxna, nu får ni hålla er mamma och pappa i handen. För mammorna och papporna brukar vara lite sådär. Nu ska vi se om spindeln kommer fram. Vad ska vi se? Ja, ja, klart den är riktig här. Kör vi med riktiga levande musiker och levande djur. Ska vi säga? Ska vi och säga. Den här lilla spindeln, den är inte från Sverige. Nej. Den är från samma kontinent som vår perkussion och vår... Hitta. Från Sydamerika. Om ni... Nu får ni sätta er ner på rumporna så alla ser. Ni som står här framme, sätt er ner på rumporna. Sitt ner på rumporna. Ja. Ja, den ska man vara lite försiktig med. Vad heter den spindeln, Frank? Det är en chilensk fågelspindel, säger man. Eller man kan säga tarantel också. För det kallas de här stora fåglarspindlarna, för de kallas för tarantlar. Är det någon som vet hur många ben en spindel har? Åtta. Åtta. Ja. Är det någon som vet hur många ögon en spindel har? Två. Två. Den har lika många ögon som den har ben. Hur många har den då? Åtta. Åtta, ja. Har du några barn här, Peter? Ja. Vågar de komma upp och hjälpa dig? Ja, men de får ni hjälpa. Då får ni hjälpa till. Nu hjälper ni Peter. Här har vi en hel kör. Vi testar. Ja, det är spindel. Ja, det är spindel. Som är luden och len och har åtta ben. Ja, det är spindel. Ja, det är spindel. Ja, det är spindel. Som är luden och len och har åtta ben. Ja, det är spindel. Och nu får ni lyssna noga. Vem har klor i sin mun men inga tänder?
tänder? Vem har åtta ögon och inga händer? Vem har vårtor i rumpan som klibbar där bak? När han spinner sig fram mellan väggar och tak. Nu hjälper ni Peter, spindelmannen. Ja, det är spindel. Peter också, okej? Okay? Och alla barn också. Vi vet att det är varmt i solen, men kom igen. Vem sprutar in sitt gift? Det var en massa djur, vad är det jag pratar med? Gitte Pålsson heter jag. Är du inte Landskronabo? Nej, jag är Ystadbo från början och Malmöbo nu. Ja. Vad gör ni här? Vi har varit här och spelat Veckans djur i parken, jag och Frank Madsen. Och Veckans djur i parken, det är ett program som växte fram i Malmö Folkets Park 2009. Så vi gjorde som ett allsångsprogram där 2009, 2010, 2011. Och sen har vi åkt runt både på sommaren och i skolor och sådär och visat djur och sjungit sångerna som är faktasånger om djuren. Så barnen lär sig ju riktig fakta om djuren. Vad trevliga djur ni hade med. Ja, visst var de. De var ju lite på hugget idag så vi fick stoppa ner dem snabbt i lådorna, någon av dem. Men jag visste inte att den kallades för höna. Ja, djungelhöna. Djungelhöna. Jo, för man äter dem i Sydamerika. Det lär smaka ungefär som höna. Ja, det gör det. Jag har ätit det. Har du gjort det? Ja, på Curaçao. Ja, men det har inte jag, för jag är precis som leguanen vegetarian. Vegetarian. Så glöm inte det. Jag var tvungen till att smaka det. Ja, ja, det förstår jag. Ja. Men det var ett trevligt program. Ni hade spindel. Ja, spindeln har vi. En fågelspindel också från Chile, tror jag den är, som vi har där. Så det är mycket Latinamerika i det här. Har jag rätt tröja på mig? Ja, men det är ju absolut. Och Frank och jag, vi är ute. Vi spelar, nästa gång spelar vi i Kalmar stadspark. Så vi är ute och visar det här programmet. Det är jättekul. Och det har varit jättetrevligt och vi hade väldigt mycket folk här nere i den här lummiga, fina parken. Och det var så skönt för det var inte många andra ljud runt omkring. Och det var som att vara i djungeln i Landskrona idag. Det var jättehärligt. Och vädret var med oss och ni ska få se alla de här fina djuren. Och sen tycker jag också att det är viktigt att vi hade levande musiker och vi hade levande djur. Det innebär att vi hade levande musik och levande ekologi. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Och, jag tror att ni ska flytta lite längre dit där. Flytta lite längre. Nej, nu kommer ett djur till från Sydamerika. Ja, och som sagt Sydamerika, det var där spindeln kom ifrån ja. Också va? Från Chile. Och vet ni, den brukar kallas för djungelhöna. Ja, och det känns ju som om vi skulle kunna passa med en djungelhöna i den här värmen. Är det någon som vet vad som är en djungelhöna? Vill ni se? Okej. Okay. Vi gör så här, backa lite grann här för nu kommer djungelhönan. Oj, oj, oj. Oj. Är ni beredda på en djungelhöna? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Här har vi en leguan. Djungelhöna. En lång svans. Och så kamouflerar den sig så den kan gömma sig i träden. Så det är bäst du håller i henne. Så hon inte sticker iväg. Du Frank. Ja. Och sticker upp i trädet och sätter sig där uppe. Ja, och den kan simma. Så den kan dyka ner och den bor alltid vid vatten. Och den älskar att sola sig. På så sätt är den lik oss svenskar va? Ja. Men vad är det mer att berätta om den? Den ser, hör och bra. Den ser bra, den hör bra, den är vegetarian. Och precis som jag. Ja. Och den luktar bra och den har bra luktsinne. Och varför kallar man den då för djungelhöna? Varför kallar man den för djungelhöna? Jo. Nej, den kacklar inte. Peter, det var jättebra, men det, är det någon mer som kan gissa? Man äter dem nämligen och så påstår man att den smakar som en höna eller kyckling. Ja. Därav namnet, ja. Ja, och vet ni vad? Den har en lång svans som den piskar med. Ja. Så om någon följer efter, om jag följer efter den och är ett rovdjur, då börjar den piska med svansen. Kan ni piska så? Och den piskar och piskar. Och då piskar den bort sina efterföljare. Men vad händer om man biter den i svansen?
veganer, jag såg som en kattögon. Okej. Ska vi se om ni kan... En leguan ser bra. En leguan hör bra. En leguan luktar bra. Och lever ofta ensam. En leguan äter grönt. En leguan lever skönt. En leguan i gröna sköna djungeln. Vi tar det en gång till, är ni med? Landskrona har festdagar, men jag hörde att ni är från Malmö. Vad gör ni här? Oj, du ska svara det. Bisar. Ja. Men vad gör ni för någonting? Tyckte ni bara att underhålla barn? Kom, vad gör ni? Är ni en sorts clowner? Ja, det kan man säga. Någonstans mitt emellan clown, apa, människa, fisk och fågel. Och vad kallar ni er för? Red the Nosepaper. Wow, det var inte lätt för barnen att komma ihåg. De glömmer nästan det med detsamma. Men orden är inte viktiga, det är känslan i hjärtat som stannar. Det ser trevligt ut det ni gör. Mm. Det är trevligt att göra det också. Jag känner din frisör för din mikrofon om du vill. Ja, vet du vad den kallas då? Vadå? Dead cat. Nej, men lilla vännen. Den luktar inte död. Ja, det okay, den ligger överallt. Det luktar katt men inte död. Okej, okay, ska fortsätta här i eftermiddag? Yes. Ja. Ja. Och, har det varit trevligt här? Jättetrevligt. Jättetrevligt. Jättemysig stämning. Brukar ni vara på festivalen i Malmö? Ja, vi har gjort liknande grejer på Malmöfestivalen. Mm. Och runt om i Europa så gör vi föreställningar eller gatuklownande och massa sånt. Trevligt att ha er här. Ja, detsamma. Trevligt att träffas.
fick fram. Karuselen 3 2 1 Ta fram väskan. Hur är det läget? Wow! Jag står och tittar snett hem till vänster fot. Akta! Fick du rena fussingen? Ja. Karusellen borja. 1, 2, 3 Nya.